No jaa, ska vi fortsätta? Nu skulle vi ha eftermiddagens session som skulle vara den här panelen som är här. Och nu hoppas jag att ni har färdigt riktigt kinkiga frågor åt dem. Jag har några. Och det där, nu ska jag kalla den här fram de här panelens deltagare. Först Pirjo Wadén, chef för Vasastads seniorcenter. Hit fram. Du får välja plats då du är först. Och så Thomas Öhman, ordförande för social- och hälsovårdsnämnden i Vasa. Bertel Widjeskog, ordförande för äldrerådet i Jakobstad. Joakim Sandbacka, regionchef i Österbotten för folkhälsan välfärd. Och Rita Palmberg, som är avdelningsskötare för Kristina Hemmet i Kristinestad. Och Pia Vähäkangas kommer att grilla panelisterna. Ja, nu hoppas jag också att det här blir en livlig diskussion. Jag tänker leda den här diskussionen och vi har också tema vi ska diskutera kring. Men jag hoppas att ge er möjlighet också att fråga och kommentera, så gör det mycket gärna. Det här, ni har blivit valda till panelen, så välkommen och det här, jag hoppas faktiskt att vi har en bra diskussion här. Som första tema här så har vi det här, det är ju det som vi ska fundera på, landskapen på förändringsresa. Mä toivon, että tämä keskustelu on täällä vilkasta. Paneelissa oleminen ja paneelikeskustelu on kaksikielistä, jolloin jokainen käyttää omaa äidinkieltään ja vastaa kysymyksiin siten niin kuin parhaaksi kokee. Ja tämä teema, mistä me keskustellaan, on tämä maakuntamuutos matkalle. Mitä se tarkoittaa Pohjanmaalla? No först skulle det vara riktigt trevligt att det här Inovar av panelens deltagare skulle lite presentera sig själv och kort lite funderingar kring det här temat maakuntamuutosmatkalle. Jos teistä jokainen vähän kertoisi sitä pohdintaa ja mielipiteitä ja ajatuksia tämän ympäri, että mitä tämä tarkoittaa tämä maakuntamuutosmatkalle. Pirjo Börja. Kiitoksia. Ja mä käytän nyt mun äidinkieltä tällä kertaa ja kaikille hyvää iltapäivää ja kiitos noista aikaisemmista esityksistä. Myöskin se antaa hyvää perustetta tähän keskusteluun myöskin. Ja meillähän tietysti täällä Pohjanmaalla on kaikki aina ollut hyvin ja niinhän se varmaan jatkossakin sitten on. Eli ollaan positiivisella mielellä lähdössä tälle jatkuvalle muutosmatkalle. Ja jos ihan tämmöisiä muutamia asioita otetaan esille väestön näkökulmasta, niin asiakaskeskeisyys, joka on jo pitkään ollut meillä yhtenä tärkeänä asiana, niin sitä vahvistetaan, pystytään tekemään yhteiset horisontaaliset palveluiden integraatiot ja sitten parantamaan palvelujen sisältöä ja tehdään se yhdessä Pohjanmaan hengessä. Joo, Thomas Öhman är alltså ordförande för social- och hälsovårdsnämnden här i Vasa. Och det här var det ganska länge. Jag måste säga att det där att jag kunde berätta historia så där som Matti här snart också. Det där 2005 så inledde vi vår verksamhet som en gemensam social- och hälsovårdsnämnd i Vasa. Och det gjorde vi ju på grund av just åldringsvården, för vi skulle kunna integrera och kunna göra det på ett väldigt bra sätt i en så stor stad som Vasa ändå är. Och det har ju varit många problem under vägen, men vi har också löst och vi har fått en struktur till exempel just på den här åldringsvården nu som funkar. Så vi är så att säga i skick för den här nya landskapsreformen när det gäller de här normerna, olika tal och sånt. Mycket kritik fick vi när vi 2008 gjorde en upphandling från privata sektorn för det intensifierade boende. Men idag så är det ju en vardaglighet och även kommuner i norr talar om privatisering. Men nu ska jag säga så här att privat, så måste jag säga politiskt, så är jag liksom väldigt skeptisk till den här väldigt stora reformen som nu också ska innebära att vi ska ta med åldringsvården nu i det här skedet. För jag ser det personligen på det viset att
Vi har, alla kommuner har hittills haft en väldigt god förmåga att kunna integrera på ett sånt sätt som man liksom på bästa sätt kunde göra själv. För man ser olika möjligheter med de resurser som finns till buds. Och jag tycker man borde ha gjort det här som en tvåstegsprocess. Men nu är vi ju då inne i det här nu redan och vi vet vad regeringen har sagt och har gett sina riktlinjer. Men vi vet också vad regeringen inte kommer att betala för. Då är jag nog väldigt skeptisk i det som vi nu hörde här tidigare. Om att vi skulle se till att vi har väldigt många som kan bo hemma över 25 år fyllda. För de ska ju vara i skick. Men vi kommer inte till kommunerna att få mera pengar för att hålla dem i skick. Utan det kommer ju att gå till landskapen för att vårda de som är sjuka. Och det gör ju att det finns inget sånt här incitament, ingen morot, inget lockbete för oss i kommunerna att faktiskt satsa på åldringen. För att det är klart, ur mänsklig synpunkt vill vi säkert alla göra det. Men vi vet också att om man ska bygga upp ett system som är strukturerade åtgärder för att nå fram till det här, att man kan ha så många som bor hemma, så krävs det liksom en organisation och det krävs mera än bara de här, ska vi säga, anvisningar från staten. För det kommer att kosta det här också. Och det här är jag nog mycket skeptisk till och jag hoppas att det här kommer att lyftas upp liksom i den fortsatta politiska debatten kring den här frågan. Men annars är ni på bra väg. Jag tycker det är ju imponerande vad ni håller på med i de här 11 arbetsgrupperna och din arbetsgrupp. Tack. Ja, jag heter Bertel Vidjeskogo, bor och verkar i Jakobstad. Jag har varit ordförande för äldrerådet ett antal år och där har vi mycket bra närkontakt med min generation, och då är min generation alltså 70-plussarna, problemgenerationen, vi som äter upp era pensioner, vi som ställer till problem i era vårdtrappor, och det är vi som tycks vara i vägen lite överallt. Men det är också vi som jag tycker ni skulle kunna komma ihåg att det är vi som har byggt upp landet och vi som har rätt att ställa vissa krav när vi nu blir gamla. Allt nog så, precis som Thomas här, så är jag också lite skeptisk till den här stora reformen som jag ju själv inte ens tror att blir genomförd så som man har tänkt sig. Men ändå, och om någon har något exempel där stora strukturer fungerar bättre än små strukturer så kan vi gärna diskutera det efteråt här. Det ska vi inte ta upp tid med i själva panelen, men att jag är inte emot att förändringar sker, så att jag önskar Pia naturligtvis lycka till och vet från Jakobstad att hon är en väldigt duktig arbetare, så hon kommer att göra ett bra jobb där i sitt uppdrag. Ja, jag heter Joakim Sandbacka och regionchef för Folkhälsan Välfärd. Och det här, jag representerar kanske lite här nu då både tredje sektorn och också den här privata, ska jag säga, serviceproduktionen idag i det här sammanhanget. Och jag är då kanske i motsats till mina två, när de här två tidigare talarna, så ser jag faktiskt lite fram emot den här social- och hälsovårdsreformen. Jag tar inte ställning till om den blir av eller inte. Men här finns vissa saker som jag tror att kommer att gagna hela Österbotten. Och jag tror faktiskt att det är viktigt att vi får vi får klara kriterier för till exempel beviljande av hemtjänst, om vi tänker på den biten. Och jag tror att det är viktigt att vi jobbar för att vi har liknande kriterier i hela landskapet. För att det också handlar om det här grundbehoven som det finns hos varje människa. Och att hur vi kan då, hur samhället ska kunna tillgodose det här också, att vi har en rättvis behandling oavsett om man bor i Närpes eller i Larsmo eller i Vasa. Att vi har samma möjligheter att få service och vi får service på samma grunder. Sen tror jag också naturligtvis att tredje sektorn har en stor roll att spela i det här sammanhanget. Det är en sektor som inte kostar speciellt mycket. En sektor som jobbar med hjärta. Men också med hjärna. Det är väldigt många kunniga människor som är engagerade i tredje sektorn. Och jag tror att tredje sektorn har mycket att bidra till den här, ska vi säga, servicepaletten som vi nu håller på att jobba med.
No joo, mun nimeni on Riitta Palmberg ja puhun nyt suomea. Mulle voi ruotsiksi myös esittää kysymyksiä. Mä oon Tehyn edustajana täällä, eli mä niin edustan henkilökuntaa tässä meidän työryhmässä. Ja mä oon Kristiinan kaupungista, mä oon ollut osastonhoitajana Kristiinan kodissa vuodesta 1990. Ja koska meillä on tosi pieni paikkakunta tämä Kristiinan kaupunki, niin kaikki tuntee kaikki. Ja mä oon, myös saan hyvää informaatiota, että miten nämä muut sektorit meillä toimii, tämä kotihoito ja sitten tämä, niin muut laitospaikat ja meidän kuntoutusosastoja. Meillä on Kristiinan kaupungissa on aika paljon ollaan kehitelty tätä kotihoitoa nyt näitä viime vuosina, että viitaten siihen edelliseen, että mitä tuli, että Kristiinan kaupungissa on vähän näitä laitospaikkoja tai liikaa laitospaikkoja ja vähän tehostettua palveluasumista, niin me ollaan tehty todella paljon tämän asian eteen ja kehitetty meidän toimintaa. Että siinä mielessä tämä niin muutos on mahdollisuus parempaan, niin osalta mä näen myös, että niin just näitä yhteneväiset kriteerit, että se helpottaa niin kuin henkilökunnankin työtä, että kun myönnetään näitä tätä kotihoitoa ja myönnetään laitospaikkoja tai tehostettua palveluasumista, että se olisi tosi hyvä, että kun on tällaiset yhtenäiset kriteerit. Mutta sitten se, mikä kentältä kuuluu niin kuin henkilökunta, niin he on hyvin skeptisiä niin kuin näihin isoihin muutoksiin, että mitenkä se tulee toimimaan. Että saa nähdä sitten, että mitenkä mennään. Kiitos. Tässä keskusteluteemana vi hade det som diskussionsunderlag och nu ger jag åt publiken lite som att fundera och sen tar jag mig an det här panelens deltagare men lite åt publiken under rubriken förändring i möjlighet till det bättre. Miettikää, muutos on mahdollisuus parempaan. Nu kom det fram här i panelen att gemensamma kriterier eller liknande är en sak som är viktig för det här framtiden. Men fundera lite, för nu frågar jag först av det här panelen, men sen vill jag också att ni lyfter fram frågor för diskussion gällande förändring i möjlighet till bättre. Vad finns det för behov av förändring för att vi ska få en bättre äldrevård? Kysymys oli se, että mitkä ne keskeiset asiat on tässä, mitä sä ajattelet, että parantaisi tätä ikääntyneiden kokonaishoitoa? No ensinnäkin tässä on jo muutama vuoden erilaisten kastehankkeiden ja muiden hankkeiden kautta tehty paljon niin kuin tämmöistä kehitystyötä. Ja niin kuin jos ajattelee siinä esimerkiksi ikäihmisen asemaa ja vielä sitten jos on joku muistisairaus, joka edelleen vaikuttaa negatiivisesti tähän, että millä tavalla niin kuin pystytään järjestämään yhdenvertaisia palveluja, niin meidän palvelusysteemi tällä hetkellä niin on todella pirstaleinen, ja sehän tuli tuossa esille täällä aikaisemmassakin esityksessä. Eli jos ajatellaan kaikki palvelut, niin tämä, joka tarvitsee palvelua eikä pärjää siellä arjessa, niin hänen täytyy itse tietää todella paljon asioista, että kenen puoleen hän niin kuin kääntyy. Että jos tämä muutos vie meitä enemmän tämmöiseen, puhutaan yhden luukun palvelusta, että saa avun, ei heitellä edestakaisin eri esimerkiksi keskussairaalasta ja sitten taas perusterveydenhuollon puolelle, vaan asiakkaan asiat hoituu hänen oman tarpeensa mukaan. Hur ser du Tomas på det här? No, alltså egentligen så har vi ju i Vasa ägnat oss åt den här processen jättelänge redan nu. För jag menar, vi har ju dragit ner på våra bäddplatser och vi har det där gjort upp kriterier för när man ska få hemvård och när man ska få komma till effektiverat serviceboende. Och allt det här, det är fullständigt vanligt, det är liksom vardagsmat för oss i nämnden nu. Men vi har gjort det också under den process när vi har varit liksom tvungna att också spara. För det man har också sett att, liksom att fortsatta ökande kostnader ska inte komma på vår del, utan vi ska försöka nå liksom till en stabil utveckling eftersom ju våra äldre blir så väldigt många större antal hela tiden. Mm. Men det där, men
så jag tycker nog att det här en förändring kan göras till det bättre, men jag det där ser ju det också att det svåra i det här arbetet blir ju nog, ska vi säga, det där rena det där gräsrotsarbete nu för er grupp att liksom hitta sammanjämka de kriterier som ska finnas i landskapet och få bygga upp dem själva. Och man hoppas ju inte att DHL ska lägga sig i det allt för mycket heller, utan att det ska liksom faktiskt vara så att man det här landskapet får man bygga på eget sätt och inte kopiera från ett annat sätt. För att vi är ju nog på väg, tycker jag, tillbaka till ett sådant här 70-talstänkande när vi staten ska ge oss anvisningar för allt möjligt. Mm. Det borde vi ha lämnat redan för länge sedan. Hur ser du, Bertel, det här från användarperspektiv att vi har ett långt och smalt Österbotten? Ja, jag har i olika sammanhang konstaterat det många gånger när jag har rest mellan Jakobstad och Närpes exempelvis och Kristinestad, men inte tror jag det är ohanterligt, det är det väl inte. Men om jag får anknyta till en sektor som jag känner väl till så vill jag säga att planerna vad gäller utveckling av närståendevården är mycket välkomna. Där finns väldigt mycket att göra. Och ett stort gebit som finns där som ni måste ta itu med, ni som jobbar med de här förändringarna, så det är att få dagens ungdomar motiverade att sen i sinom tid bli närståendevårdare. Jag är skeptisk, men att det där, så här långt som jag nu känner till förhållandena, så är det i stort sett 70-plussarna som vårdar 70-plussarna. När man läser Facebook, vilket jag tycker man ska göra, så ser vi nog att föräldrarna är mycket kära och nära, och i synnerhet när det är mors eller fars dag. Men så ser vi också att de här dagens ungdomar, de har väldigt, väldigt mycket att göra. Och så ska de dessutom till södern, höst och vår åtminstone. Och de ska ha tumistid och allt vad det heter idag, det vet jag inte ens heller, fast jag nu läser Facebook om mina ungdomars göranden och låtanden. Men jag har svårt att se var man där ska hitta den här motivationen till närstående vård. Så jag tror att det ska ni nog ta itu med på ett alldeles speciellt sätt. Och nu tar jag fast på det här Bertils fråga och frågar av er. Vad ser ni, hurdana metoder ska vi ta fasta på för att få yngre närståendevårdare? När jag tittar på åldersstrukturen så är ganska många yngre än jag åtminstone. Här säger en ung man. Som är. Samma ålder. No, en nyt haluaisi enkä aio joka asiaan kommentoida tästä sama mies, mutta kyllähän nyt on, kun nämä hoidettavat elää yhä pitemmällä, niin nyt rupeaa olemaan jo niin kuin kahden sukupolven eläkeläisiä. Että nuorempi eläkeläinen hoitaa vanhempiansa. Tässä ei ole pelkästään niitä puoliso hoitaa toista puolisoa. Että sen tyyppistä kehitystähän jonkin verran on näköpiirissä, mutta tämä sitoutuminen ylipäätään, niin kuin, samalla kuin vapaaehtoistyöhön ylipäätään ja myöskin niin kuin omaisen hoitamiseen, niin se sitoutuminen ei saisi olla. Mä oon kuullut joskus periaatteen, että yksi ei jaksa hoitaa yhtä, että pitää olla yksi pilkku jotakin. Eli jos on olemassa kaksi tytärtä, niin ne yhdessä voi hoitaa äitiä, mutta sitten jos yksi joutuu hoitamaan äitinsä hautaan, niin sitä ei jaksa. Ja, en metod som jag själva funderar på så är att man ska få upp ersättningarna till en nivå så att yngre människor istället för arbetslöshet då skulle åta sig närstående vårduppdrag. Så. Men dit är det ju väldigt lång väg nog ännu. Mm. Vad tänker Aja nu? Attackerar jag Aja? Vad funderar du från det här perspektivet som Bertil lyfter fram? No, det här är kanske lite farligt. Jag är på lite tunn is. Jag nämligen i somras då jag lämnade på semester så blev min mamma sjuk och innan min semester var slut så dog hon och jag hade möjligheten att sköta henne. Egentligen så gjorde jag det beslutet redan före. Jag hör väl till de här yngre närståendevårdare att jag flyttade från Kokkola, sökte arbete här och köpte ett hus så jag fick ha mamma hemma så jag inte behövde belasta Paloneva och hans gäng, men jag tror inte de kanske skulle vilja ha henne heller, för de skulle ha fått mig på köpet, man vet inte. Men det där, jag är lite av den åsikten att det är bra med närstående vårdare, men jag skulle också sätta ett ansvar
på varenda en som har föräldrar. Mina föräldrar skötte mina barn, så jag har fått gå i skola och arbeta. Varför skulle jag inte ställa upp lite för dem? Det är bara en liten tid. Att behöva, jag är lite sådär att, om man tänker, jag tog aldrig närstående vård fast jag skötte henne de senaste 6 åren. Men jag tänkte som så att om jag skulle ha måste sluta arbeta eller minska arbete, så skulle jag ju inte ha kunnat göra det, för jag har lån och allt möjligt annat. Så då kanske det skulle ha varit där, det stället att då, om jag måste gå ner i arbetstid för att klara den där uppgiften, som jag skulle ha behövt den där närstående vård. Men det är en sak. Det kan hända att jag har annan åsikt imorgon. Men jag skulle ställa ett ansvar till var och en som har föräldrar. Ju mera barn man har, om man delar det med barn och barn och barnbarn, så inte blir det så hemskt många minuter i veckan. Här var Barbro en kommentar. Du väntar på micken. Ja, mitt namn är Barbro Kloå och jag har tidigare också jobbat inom äldreomsorgen, men numera är jag pensionär. Det där, jag skulle säga kanske en par saker om det här, att hur få den yngre generationen att tänka på sina föräldrar. Vi måste ju komma ihåg att det har också skett en samhällsutveckling här, att själv har jag 3 barn, men det är 1 barn som finns i närheten. De bor utomlands. Och då är ju situationen direkt svårare också. Att tidigare var det ju vanligare där att man bodde nära sina föräldrar, och det var, den här familjestrukturen var någonting annat än vad den är idag. Sen så är det ju nog, tror jag, också väldigt mycket en attitydförändring och det där. Jag förstår mycket bra vad det här Bertel menar när den yngre generationen har så väldigt mycket. Och det är alldeles sant, men sen är det ju nog också en attitydförändring, och så måste vi ju komma ihåg att vi är väl den föräldrageneration som har fostrat de här som nu ska ta hand om våra barn. Att vad har vi gett för värderingar? Och vilka attityder har de? Och vad har vi själva varit för modeller? Att det är ju kanske inte svårare än så, men att nu har jag ju själv tänkt den här tanken också, att den dag jag behöver hjälp, vilket jag hoppas att det ännu är någon tid till, så hur ska det bli? Jag tror nog det blir Matti som får ta hand om mig. Om han vill eller inte. Ja, tack. Får jag säga? Ja, ja. Det där, jag är också på väg att bli pensionär snart, och jag har jobbat 33 år inom skolväsende. Och jag ser ju under den tiden att vi haft en förändring alltså en förändring både bland ungdomarna, men också en förändring bland föräldrarna. Alltså deras inställning till vad samhället ska göra och vad skolan ska ta hand om. Och ni vet ju att skolan, om inte någonting funkar i landet, så är det skolan som ska sköta om det. Det vill säga man, det här med fostranrollen har blivit en annan ute i samhället. Och det här speglar nog också den här situationen, att det är inte samma beredskap. För man har haft en generation nu där vi har haft ganska mycket en sån utveckling i landet, att vi kunde liksom kunna betala, vi kunde gå in med olika tjänster. Och nu ska vi svänga om tåget här. Så det är en besvärlig situation som kommer att kräva liksom en längre övergångstid, tror jag. Det är klart att om det blir riktiga kriser så är det ju, har vi också, ska vi se också andra, vi har ju kyrkan som är aktiv på den här fronten, och vi har många tredje sektorn som också sysslar med det här. Så jag menar, det finns ju hjälp för de här som inte har sina föräldrar eller barn precis i närheten, som kunde få hjälp. Men det kräver ett samarbete mellan kommun och tredje sektorn, kyrkan också. Ja, det är hemskt viktigt det här med samarbete och just med tredje sektorn. Och sen det har kommit hemskt viktiga saker gällande det här anhörigvård och stöd för att orka och klara av och ha livsglädje också i familjen när man har sjukdom och har nedsatt funktionsförmåga. Min son, han är fullvuxen i dagens läge, men när han var liten så frågade han av mig att till vilket åldringshem vill jag sen fara när jag blir gammal. Men jag tror inte han frågade något mera idag, men jag jobbar då på åldringshem, så han kanske var lite mer familjär med det. Det som han funderar, att vad ska jag vilja ha för ställe att bo på då. Men Joakim, den här ursprungliga frågan, hur ser du på det här behov av förändring från privat tredje sektors perspektiv? No, det finns ju som på det andra inhemska, så brukar man ju säga att sitta saa mitä tilaa. Som serviceproducent så producerar vi ju de tjänster som efterfrågas. Alltså det som, om vi deltar i en upphandling, så då finns det ju ganska
klara kriterier och principer på vilka tjänster vi ska producera. Och det finns väldigt lite utrymme till sån här innovativa lösningar från ett serviceproduktionsperspektiv. Det är dygnet runt, eller så producerar vi hemtjänst, hemsjukvård mot servicesedlar, om vi tänker på äldreomsorgen. Men jag tror att det finns ganska mycket att utveckla i det här själva serviceutbudet, där man inte kategoriserar det som hemtjänst eller man inte kategoriserar det som dygnet runt omsorg. Där räknar jag också in det här, ska jag säga, stödet av anhöriga som vårdar någon hemma. Jag tror också att det finns ganska mycket att utveckla på den här som vi idag kallar för intervallvård. Där tror jag att vi har ganska mycket, om man tänker liksom avlastningsvård till exempel. Men en sån avlastningsvård skulle jag vilja se i framtiden, där man inte bara kommer in och ligger av de här. Och sen kommer man hem och sen är man i sämre skick än vad man var när man de facto åkte in. Det finns såna exempel också nämligen. Så jag tror att det finns liksom de här mellantingen, mellan facket hemvård och facket dygnet runt, som man borde utveckla. Och samtidigt så tror jag, ur ett samhällsekonomiskt perspektiv, så borde man satsa väldigt mycket mer på de här förebyggande åtgärderna. Och som vi diskuterade lite med Matti här efter under kaffepausen, att egentligen så ska det också vara förebyggande åtgärder med resultatkrav. Det är inte bara så att man kommer in till keppijumpa och har lite morgensta och sen får man hem, utan vi ska faktiskt ha resultatkrav på det här förebyggande arbetet. Att det har en mål och en mening. Man har konkreta, uppnåbara mål. Och det här. Och via det här så kan vi då stödja de som vårdas av en anhörig. Vi kan stödja anhörig vårdaren att orka. Och jag tror att vi kan spara ganska mycket pengar på sikt för samhället också. Med att diversifiera det här tjänsteutbudet, helt enkelt serviceutbudet. Och där tror jag att serviceproducenterna faktiskt och tredje sektorn gärna är med. Mm. Och utveckla tillsammans. Förrän jag ger ordet åt Thomas, så det här, Joakim tog fram förebyggande arbete och så pratade han om innovativa lösningar som man inte riktigt har möjlighet till i dagens läge. Förslag till innovativa lösningar, hur vi löser det här äldrevårdens problem och utvecklar i framtiden. En del är studerande här, vad har ni pratat om i skolan eller i studier? Jag skulle kunna ge ett exempel här som jag hörde då jag har varit till Sverige på studiebesök. Där den där kanske skillnaden mellan Finland och Sverige syns ganska tydligt. När ett äldre par bor ensam och det är lite i dåligt skick och så dör den här frun, och den här mannen har ju inte som förr i världen. Har ju inte kokat någon mat, så han kan ju inte laga mat. Vad gör vi i Finland? Hemservicen hämtar maten eller någon annan varannan dag eller varje dag. Vad gör de i Sverige? De sätter den på kockkurs. Vilket gör att de får socialt samvaro, och som de berättar, till och med de där kvinnorna på kockkursen piggas upp och de börjar se och kamma sig och la lite läppstift, för det kom ju nine car. Att det är också lite det där, att hur ser vi på det? Att vad för vi dit hem? Och vad hämtar vi? Vi borde få dem ut därifrån. Pois kotoa. Sosiaaliseen kanssakäymiseen ja muuhun järkevään tekemiseen. Sen har vi en del av de här människorna som är de som inte vi vet om, som inte kommer någonstans, och där har vi ett problem. Jag tänkte bara säga att jag tycker ju att staten här, vem det nu sen som har beslutat, är ju väldigt fantasilös med tanke på att det bara finns tre områden. Det finns alltså intensifierat service, effektiverat serviceboende, hemvård och sen då ingenting alls. Alltså det, och vi får inte ha långvård. Så det borde finnas, precis som ni sa här, ett mellanting. Det borde ju kunna finnas, för det skulle kunna liksom mjuka upp det här. Så man borde ha kriterier för det där också, ett mellanting där man får lite mer vård än annars. Men sen finns det ännu en sak som jag ska upphäva. Vi har ju också nya boendeformer på kommande. Det finns ju exempel från Helsingfors där man alltså har till och med egobostäder. Ja, förresten Folkhälsanhusen här på olika ställen är ju också ett sånt exempel. Där man har alltså, även om det är Helsingfors, där man gör det på frivillig väg i lite annan form. Man det där bor redan från 45 år fyllda i samma område, och man hjälper varandra kring en sån här, på finska heter det yhteisöllisyys. Man liksom har ett gemensamt boende och tar hand om varandra på ett annat sätt. Med gemensam matlagning och allt möjligt annat.
Och det är ju också en sak som säkert kommer. No sen Riitta, miten sä ajattelet henkilöstön näkökulmasta niin semmoisia keskeisiä asioita? Joo, henkilöstön näkökulmasta, niin että mehän yritetään työskennellä tästä asiakaslähtöisyydestä. Ja siinä mä näkisin just, että tämä on tärkeää, että niin päästään, niin kuin, se ketju olisi yhtenäinen. Tämä, että kun tulee, niin kuin sanotaan, että vanhus sairastuu ja tulee kuntoutusosastolle, että sitten se tieto seuraa sieltä mukaan kotipalveluun ja on esimerkiksi intervallihoitoa järjestetään siellä kuntoutusosastolla ja tätä asiakasta seurataan. Ja sitten kun hän siirtyy sinne kotihoidon piiriin, niin sitten ne palvelut olisi siellä sen tarpeen mukaisia ja siinä olisi sitten tämä, että seuranta olisi hyvä, että ei vain jätetä sitä hoitoon, niin kuin että nyt se pärjää näillä hoidoilla siellä kotona, että se olisi tärkeää. Ja sitten kun se vanhus menee sen verran huonoon kuntoon, niin sitten taas kun hän siirtyy tehostettuun palveluasumiseen, niin sitten ne tiedot seuraa sieltä mukaan kotihoidon puolelta, että tämä ketju olisi niin kuin selkiytynyt ja tämä tiedonsaanti olisi hyvä ja sillä se helpottaisi niin kuin hoitohenkilökunnankin työtä ja tämä asiakas niin saisi sen tarvitsemansa hoidon. Että se olisi kauhean tärkeää. Kyllä ja sitten niin kuin Joakim sanoi tämä, että olisi tämä, että pitää saada näistä kiinni, näistä asiakkaista, jotka on tällaisia, jotka on turvattomia ja jotka hakeutuu tänne usein sairaalaan ja jotka on sellaisessa kierteessä, jotka on väliinputoajia. Niin näissä me nähdään niin kuin semmoinen aika kova niin kustannuserä ja sitten niin toisaalta niin se kierre ei lopu ennen kuin sinne saadaan tarvitsemat palvelut. Ja kaikkihan ei pääse niin kuin heti tehostettuun palveluasumiseen, vaikka he haluaisivat, että olisi hyvä, jos olisi jotain välimuotoja. När det gäller hemvården så är det ju två käpphästar som jag försökt köra med ganska mycket. Den viktigaste kanske i glesbygden så är nog det här med att körkortet vara eller icke vara. När det ryker så då ryker nog möjligheterna till vård i hemmet också. Man kan inte bo hemma i Lappfors om inte man har körkort. Och för ett år eller så sen så såg jag någonstans att man hade planer på att göra graderat körkort. Vad vore enklare än det att när vår generation får dålig mörkersyn så låt oss åtminstone köra på dagtid. Men poliserna säger mycket tydligt att det finns bara ett körkort i Finland och det kör man när som helst, var som helst. Sen har jag sagt också att man ska ta rätten från ungdomarna att köra mellan klockan 23:06 på lördagsnätterna. Då ska vi spara massor av liv. Den andra så är då att jag har i min vänskapskrets två konkreta exempel på där en patient i hemvård har sovit halva natten på golvet, varit upp mitt i natten och fallit och närstående vårdaren orkar inte lyfta och har så mycket anständighet att kan inte ens ringa sin egen son för att komma och hjälpa mitt i natten. En mindre ringa ambulans eller polis. Och ska man försöka effektivera hemvården så är det sån här tillfällig hjälp som man ska behöva. Två starka personer kan vara män eller kvinnor. Jag känner många starka kvinnor också. Som med kort varsel rycker ut och ger en lyfthjälp 15 minuter att ta det där ungefär. Och det borde nog inte vara så svårt. Kommentarer eller frågor åt panelen? Joo, där finns en fråga. Hei, kiitos paljon. Mä oon Koivisto Aleksi tuosta Kuntaliiton koulutusyhtiöltä, FCG-koulutukselta, ja opiskelen hallintotiedettä tässä Vaasan yliopistolla. Muutama ihan semmoinen idea, mitä voisi täällä Pohjanmaallakin ehkä edesauttaa. Mä oon ollut innoissani tästä Helsingin kokeilemasta mallista, missä opiskelijat asuu yhdessä näiden vanhusten kanssa. Sitä on tosiaan Espooseenkin nyt viemässä, ja meillä on täällä Vaasassa tosiaan 20 000 opiskelijaa, 14 000 korkeakouluopiskelijaa, niin
suosittelen kyllä, että haastatte esimerkiksi Vuosia tai muita organisaatioita, että lähdettäisiin luomaan sellaisia paikkoja, että opiskelijat pitäisi seuraa näille vanhuksille ja saisi sitten pikkusen halvemmalla asua. Tästä on todella hyvin lähtenyt tämä työ käyntiin. Lahdessa tätä tehdään vammaispalveluissa ja siellä tämä termi on sosiaalinen isännöitsijä, miten tätä on lähdetty viemään. Että ehdottomasti etsikää yhteistyökumppaneita ja olkaa yhteydessä opiskelijoihin sekä suomen että ruotsinkielisiin täällä Vaasassa. Lisäksi kannustaisin kyllä luomaan sellaisia ehkä digitalisaatiostakin jotain uusia konsteja. Mulla yksi kaveri justiin kyseenalaisti, että miksi ihmeessä hän ei voi ottaa Skype-yhteyttä hänen mummunsa kanssa. Et kun alkaa olemaan dementtiä sen verran pitkällä, että aika vaikea puhua puhelimessa, mutta he olivat kokeilleet, kun puhui Skype-puhelua, niin heti pystyi paljon paremmin keskustelemaan, kun näki ne kasvot. Mutta se piti tehdä sitten hänen omalla puhelimellaan, mutta sieltä ei löytynyt hoitopaikasta oikein sopivaa laitteistoa tai semmoista niin kuin auttamishalua ehkä hoitajilta. Et tätä suosittelen kanssa, että miten voidaan viihtyvyyttä parantaa jotenkin kokeilemalla tällaista digitalisaatiota. Sitten tähän vapaaehtoistoimintaan todella monessa kaupungissa Suomessa tällä hetkellä on käytössä tämmöinen sovellus kuin WorkPilots, millä esimerkiksi kunta voi rahoittaa työttömiä nuoria pieniin projekteihin. Ja tämä on nyt käytössä esimerkiksi Kouvolassa, Hämeenlinnassa ja Tampereella. Pohjanmaalla vielä mikään kunta ei ole siihen uskaltanut lähteä mukaan, mutta moni kunta voi sitä kautta rahoittaa, esimerkiksi laittaa sinne 1 tai 2 tonnia rahaa, ja sillä sitten otetaan työttömiä nuoria, jotka tulee esimerkiksi leikkaamaan nurmikkoa, tai he näille voi rahoittaa järjestöjen toimintaa, tai sitten esimerkiksi ikäihmisten kanssa tapahtuvaa toimintaa. Suosittelen kyllä kaikkia tutustumaan tähän WorkPilotsiin ja katsomaan, että esimerkiksi voisiko Vaasan kaupunki lähteä siihen jo tulevana vuotena mukaan. Siitä on ollut tosi hyviä kokemuksia. Siitä hyötyy järjestöt, siitä hyötyy työttömät nuoret ja siitä hyötyy ikäihmiset. Ja lisäksi kannustan kyllä, meillä on täällä Vaasan yliopistolla sosiaali- ja terveyshallintotieteen tutkimusta. Eli heittäkää näitä tutkimuskohteita, opinnäytetyöideoita. Te saatte ilmasta laadukasta tutkimusta, kun vaan sitä uskaltaa täältä pyytää. Sähköpostia vaan tuonne meidän sosiaali- ja terveyshallintotieteen laitokselle. Kiitos paljon. Kiitos. Oli paljon hyviä ideoita ja todella tässä kärkihankehakemuksessa, mihin me haettiin sitä rahoitusta, niin meillä on siellä ollut teemana, että ottaa yliopistoihin yhteyttä, että kyllä varmasti perästä kuuluu. Tankar, det här var innovativa. Tankar och lösningar. Joo, Jessica. Ja, Jessica Fagerström, jag är en av de skyldiga bakom de här utvecklingsprojekten inom äldreomsorgen, så jag har jobbat med det här i Österbotten. Många tankar här nu, men om jag nu ska ta några. Vad gäller det här med att vara innovativ och så här, jag tyckte det här var jättebra idéer. De här är ju allihop sådana som redan finns. Att det är bara att ta i bruk. Det finns jättebra modeller som vi av någon orsak inte har velat ta hit ännu. Men sen också vad gäller att det är ju lätt för oss att sitta och vara innovativa, men det som jag ju skulle på något vis vilja flagga för är det här att fråga dem som ska använda tjänsterna vad de vill ha. Vi kan ju tycka både det ena och det andra, men det är ju helt onödigt att vi uppfinner tjänster som ingen vill ha eller som det inte finns ett behov av, ett verkligt behov av. Alltså att fråga de äldre, vad vill ni ha? Och sedan lite för att återkomma till Thomas, att varför måste vi vara så tråkiga i vår serviceproduktion? För att liksom det blir så lätt att ja, nej, men det där kan vi nog inte förverkliga inom vår förvaltning. Det finns en massa saker man visst säkert kan förverkliga. Att just lite med fantasi och att det faktiskt det motsvarar de behov som finns. Och över sektorgränserna, nu pratar inte bara om så och det. Får jag kommentera vad du sa? Kommentera direkt. Jag bara säga att det som jag sa var ju det att det handlar om att staten kommer att styra vad landskapen får göra. Det är inte vi längre som får styra uppåt landskapen, utan det kommer att vara styrning uppifrån och pengarna kommer därifrån. Så det gör att de här innovativa grejerna ska liksom hittas på också av staten, och THL ska föra fram alla de här sakerna och sånt här för att det ska hända. Annars får vi ju ingenting för det här. Nu kan vi vara frivilliga på många olika sätt, men ingen organiserad förändring blir det då. Ja, Peter.
Joo, siellä tuli tosi paljon hyviä tämmöisiä ehdotuksia, jotka varmaan kaikki voidaan ajan kanssa toteuttaa. Ja osahan tässä, tai aika isoakin osaa, niin me on pienillä kokeilulla jo tehtykin. Ja meillähän maahanmuuttajille on oma tämmöinen työllistämishanke. Ja samoin myöskin tämmöisille työttömille, jota on nimenomaan niin kuin vanhustenhuollossa ja kotihoidossakin kokeiltu ja menee koko ajan. Sitten se suuri haaste varmaan meillä on tässä digitalisaatiossa, että ja jos nyt ajattelee niin kuin itteensä niin, ja katsoo, että paljonko niin kuin ikäihmisistä käyttää jotain tämmöistä iPadia ja näin, mutta se on kuitenkin koko ajan lisääntymässä. Ja just pari päivää sitten kuulin yhdeltä kollegalta tuolla omalla työpaikalla, että hänen 93-vuotias tätinsä on nyt sitten Facebookissa, mutta että hän oli sanonut, että ei hän nyt sinne vielä kirjoita, mutta hän kyllä lukee, mitä ne muut sinne kirjoittaa. Mutta että ihan niin kuin Jessicakin, niin meidän täytyisi niin kuin kysyä myöskin ikäihmisiltä itseltä, että mitä he haluavat ja mitä he tarvitsevat, että enemmän myöskin sitä kautta, että ei meillä ole se väärä käsitys siitä, että he ei pysty tähän tai ei halua tätä. Ja ihan tämmöistä niin kuin sosiaalista tukemista, ja esimerkiksi Åbo Akademiahan on mukana tämmöisessä hankkeessa kuin AIDSin online, ja siellähän on ollut kysytty myöskin ikäihmisiltä ja asiantuntijalta, että minkälaista appia tässä nyt sitten ollaan tekemässä, että kyllä näitä ideoita ja innovaatioita voidaan ottaa vastaan ja olla rakentamassa yhdessä sitten myös ikäihmisten kanssa ja sitten vielä nuorempienkin kanssa. Joo. Tack, kiitos. Vi har mycket på gång och många utvecklingsprojekt och liknande. Det är hemskt viktigt att vi får en helhet samla ihop på basen av det här. Meillä on paljon kehittämisprojekteja, hankkeita yksittäisissä kunnissa tai alueilla. Tärkeää on saada näistä koottua semmoinen kokonaisuus, joka palvelee kaikkia. Äsku kuna Pia Hääse, ja minä kun mä kierrän tuolla tarkastuksilla, niin yhdessä vanhainkodissa rouva sanoi mulle, en kerkeä nyt sinun kanssa, minä menen skypettään tytön kanssa Australiaan. Se oli ainut vanhainkoti, missä näin koneen huoneen pöydällä. Mutta meillä on myös vanhainkoteja, missä on ihan asiakaskäyttöön koneita skype-kameralla. Mutta vähän, mutta niitä on joitain. Mm-hmm. Joten kaikki harjoittelemaan skypetystä. Joakin. Jag har haft förmånen att få jobba i Sverige inom äldreomsorgen ett tag och det här. Jag kan säga på riktigt att den enhet där jag jobbar så tidigare som man kanske klagade på att det var dragigt och det var inte tillräckligt varmt och så vidare och det var dålig belysning. Men nu hade vi redan en generation där så det började nog vara en lång kö utanför verksamhetschefens rum varje gång vi fyllde ner det. Och det här är sant. Då jäklar blev det fart i gummorna och gubbarna, för då kom man inte ut på nätet och då fick man nog verkligen höra. Men det var inte egentligen det jag skulle säga. Men just det här med de här innovativa lösningarna, så jag tror ju, lite som Jessica sa också, att man planerar någonting som låter bra i våra öron. Men jag tror på det här med service design, jag tror på det här med co-care, att man verkligen jobbar tillsammans med de brukare vi har, alltså de som ska verkligen använda de här tjänsterna. Sen är det ju, om man tänker på hemtjänsten, så är det ju så att man beviljas tid. Och då är det oftast också att det är bad eller det är mat som ska ingå där. Jag tror att man skulle bara kunna fokusera på att bevilja tid. Säg 30 minuter. Och så bestämmer vi tillsammans med den boende. Vad vill du göra med dina 30 minuter idag? Tänk om du hade din dotter på besök igår och ni badade bastu tillsammans. Att vi kanske inte behöver bada idag fast det står på schema att vi ska bada idag. Tänk om vi kunde ha den här friheten då att då går vi ut och tar ett glas vin. Då sitter vi och gör någonting annat. Spelar FIFA. Vad vet jag. Men att vi faktiskt, att man ska också kunna ha den här flexibiliteten inom den här servicen. För att liksom bättre då stöder den här brukaren. För då tror jag också att det här resultatet av den här servicen, alltså om vi vill uppnå någonting, något annat än bara ta hand om, så tror jag att då har vi möjligheter också att jobba tillsammans med den här personen på ett helt annat sätt. Jo, nu tänkte jag ta ett annat tema.
panelen och ni har fått era tema i ordningsföljd, men nu tänkte jag hoppa helt till det här sista tema, perhehojt och familjevården. Vi diskuterar här med pressen och det här Matti Mäkelä från THL lyfte också fram att i Österbotten så har vi hemskt lite familjevård, perhehojt och i Finland överlag. Så jag skulle börja med Pirjo, att jos sä kommentoit sitä, miten sä näet perhehoito, onko sitä tarvetta Pohjanmaalla? No, jos mä menen muutama 10 vuotta takaisinpäin siitä, kun mä joskus aikoinaan muutuin Närpiöön, ja siellä oli silloin ollut semmoinen kunta kuin Ylimarkku, niin siellä oli just tämmöinen yksi vanhempi ihminen, jolla oli 4 asukasta hänen luonaan siinä omassa talossa. Eli se oli varsinaista perhehoitoa. Vaikka tämä naisihminen oli yksinäinen ihminen, mutta hänellä oli tämmöinen jo silloin. Eli me mennään tässäkin asiassa varmasti vähän niin kuin taaksepäin. Mutta että kyllähän ihan perhehoito on yksi näistä mahdollisuuksista, mitä meidän täytyy miettiä, että onko se, antaako se esimerkiksi mahdollisuuksia tähän niin kuin omaishoidon tukemiseen ja onko se just sitä hyvää muotoa. Jota on hyvä toteuttaa, mutta tämäkin täytyy lähteä sitten myöskin näiden ikäihmisen omista tarpeista ja toivomuksista. Ja tähänhän on muualla Suomessa ollut myöskin hankkeina ja on tehty koulutuksia, että se on tämmöinen palvelun muoto, johon meidän täytyy niin kuin perehtyä, mutta että positiivisilla mielin. Ja jos ajattelee nyt niin kuin Pohjanmaata, joka on kapea ja pitkä, niin sanotaanko jossain tämmöisessä, jossa on paljon asukkaita, niin kuin nyt Vaasan seutu aika pienellä kilometrimäärällä selviää päästä päähän, mutta sanotaan joku Siidepyy tai jossa on niin kuin pitkät välimatkat, niin silloin se varmaan on niin kuin todella hyvä mahdollisuus, että jos sieltä löytyy sitten näitä perhehoitajia ja sitten siinäkin vielä se, että onko se sitten perhehoitoa 24/7 vai onko se sitten semmoista päivän kestävää tai millä tavalla se järjestetään. Mutta positiivisin mieli. Mm. Tuuma. Jag måste nog säga att jag är ganska skeptisk till den där saken. För att det där, om vi nu tänker en sån sak som vi har familjedagvård och intresse att bli familjedagvårds alltså att utföra det i sitt hem, så har det ju varit en brantfall. Det är liksom i alla kommuner så minskar det där, för man vill inte göra det. Alltså det har nog att göra med den här stora samhällsförändringen som jag talade om här tidigare, det vill säga vi har en annan inställning till vårt hem och till vår sfär där vi är privata. Det kommer kanske att finnas en och annan som gärna kunde göra det, men jag tror alltså inte att vi måste ha en annan typ av samhällskonflikt och kris för det ska kunna uppstå någonting sånt. Vilket det borde ju göra förstås, vi ska inte ha någon kris, men jag menar det borde vara en naturlig utveckling för oss att kunna ta hand om varandra, men jag är liksom ganska pragmatisk på den där punkten. Sen tror jag att vi också får en annan sida som man måste tänka på där, och det är ju det att när man nu talar om alla möjliga ungdomsplaceringar och alla möjliga andra barnplaceringar och allt möjligt annat, så finns det en hel behov av en väldigt stor kontrollapparat också. Och den kan man inte negligera när det gäller det att man ska ställa upp så här. Det måste liksom finnas en säkerhet som då samhället i så fall handlar om att liksom ta hand om. Men så att det där var nog kanske lite väl tvärt sagt, men så är det. Mm. Nu har samma åsikt också, att hemmen privatiseras allt mer och mer. När jag växte upp så skedde det inför olåsta dörrar dag och natt. Det fanns en gård i byn som låste dörrarna och det tyckte vi var väldigt konstigt. Men nu är det konstigt om någon inte låser dörren när han far hemifrån. Och det där så innebär ju samtidigt också att man vill ha hemmet för sig själv. Då är det svårt att resonera. Jag har också pratat med familjedagvårdare som har konstaterat just det här också, att ha in främmande människor i sitt hem, så det är ett ansvarstagande först och främst, men också ett omak. Men jag håller nog faktiskt med här. Men jag har svårt att se liksom att det här skulle bli en väldigt utbredd vårdform eller liksom ett sätt att ta hand om.
Hemma hos oss hade vi det här på 70-talet. Då var det många gamlingar, men det var ju i princip anhörigvård. Och då var det, men då bodde man tillsammans under samma tak och så vidare. Men då var det en annan, men det var en utdöende samhällskultur som vi levde i. Då. I dagens samhälle så har vi inte sådana strukturer, så att jag kan inte säga att det här skulle vara möjligt. Inte åtminstone i den större utsträckningen. Det kanske finns någon idealist lite här och var, men jag tror inte att det här är det som man ska bygga speciellt mycket på. Joo, meillä oli Kristiinan kaupungissa oli tässä niin vuonna 2012 oli informaatiota tästä perhehoidosta ja sitten oli sellainen tilaisuus, että sinne sai, niin sai hakea myös tätä, että jos halusi aloittaa tällaista, niin ei tullut valitettavasti yhtäkään hakijaa. Ja tässä informaatiotilaisuudessa oli 3-4 henkilöä ollut, mutta sitten se, että ehkä me ei olla niin kuin valmiita vielä tähän, että koska tässä Etelä-Pohjanmaan kunnassa, meidän naapurikunnassa Kauhajolla, niin toimii tosi hyvin kuulemma, että niin 4 vanhusta on siellä perhehoidossa. Että en tiedä sitten, että onko se tämä meidän kulttuuri ja meidän asenteet sitten, joka on esteenä siinä. Tai näin, mutta toisaalta mä näkisin, että tämä olisi yksi vaihtoehto näille turvattomille yksinäisille ihmisille. Mm-hmm. Paneelen kom fram här tidigare med att det borde finnas någon sån här mellanfaser mellan de här våra dagens serviceprodukter. Familjevård, perhehoito som ett tema kring det. Panelen var lite negativ i förhållande till det här. Nu frågar jag av Aja som inspektör att hur det här perhehoito, det fordrar ju en del sån här, man måste ha kompetens och man måste ha det här lovat ha sånt. Kan du berätta lite om det? Familjevården, där kom ju den här nya lagen och där har man lite stipulerat om det så att det skulle vara lättare. Att det finns ju två typer, det finns det här familjevård där jag som om jag skulle vilja bli familjevårdare så gör jag avtal med kommunen och kommunen betalar åt mig och då är det kommunen som avgör om jag är lämplig eller inte. Sen finns det här yrkesbaserat familjehem där det finns då kriterier för vad jag ska ha för skolning och hur många åldringar jag kan ha och behövs det en eller två i familjen som är hemma eller måste det vara tre. Mm. Och det är sådant som man söker lov från regionförvaltningsverket. Ja. Men jag tror, mina uskon, att perhehoito on semmoinen, joka tulee, jos kunnat haluaa. Tänä päivänä perhehoitoon ei tule, koska siitä ihmiset ei saa tarpeeksi palkkaa. Se palkan osuus on niin pieni. Ja sitten se, että se turvaverkko, mikä meillä tänään on, ei kanna. Jos mulla on mahdollista ottaa 7 vanhusta asumaan mun kanssani ja mä olisin perhehoitaja, mitä sitten jos mä kaadun ja mulla katkee koipi? Kuka sitten tuuraa mua? Tai miten mä saan ne mun vapaapäivät? Miten ne järjestetään? Et tämä puoli tästä puuttuu, että ei voi aloittaa perhehoitoa, jos ei meillä se turvaverkko ole suht hyvä. Ja sitten se, että perhehoidossa ei koskaan voida. Mä en usko siihen hoitaa ihmisiä elämän loppuun asti. Jos on 7 vanhusta ja ne kaikki on yhtä aikaa huonossa kunnossa, mä en voi hoitaa 24/7, munkin on nukuttava. Et se on yksi välimuoto johonkin. Ja uppfattar Aja, att du sa där att det kommer den här om kommunen så vill. Visst sa du så? Ja, men det är en omöjlighet. 2019 så kan kommunen vilja hur mycket som helst. Det är sådär som landskapet som beslutar. Vi har ingenting för att köta om det här, utan det är landskapet som ska besluta i så fall. Så det är ju, jag menar, vi har den ändringsprocessen på gång. Eller va? Ja. Att om man tar det från Tomas synvinkel så betyder det ju det egentligen att i Finland så måste man se över det här priset. Det är inte bara kommunen, för det är ju fastlaget i den där lagen hur mycket du får. Att man måste också ge ett lite bättre pris, för att det är tungt arbete. Nu tänkte jag ha en gallup här. Mä ajattelin galluppia toteuttaa tässä. Upp med handen ni som skulle vara redo att sköta en äldre människa eller hålla på med familjevård. Käsi ylös te, jotka olisitte valmiita perhehoitoa toteuttamaan.
Jo, nej, men jag frågar inte. Jag frågar bara att ska vara som redo. Ja, just det. Niin joo, eikä sekään nyt ollut kysymys, mutta että olisi niin kuin yleensä ajatus, että olisi valmis. Joo. Publiken är samma åsikt som panelen. Odota, tämän, kun se ei kuulu. Se ei kuulu. Helsinkiin ei kuulu. Yksi, yksi. Montako pan. Niin, eli ihan kommenttina tuohon, että niin kuin periaatteessa se on ihan hyvä varmaan tuo perhehoito ja näin, että periaatteessa olisi sitä vastaan, mutta minä henkilökohtaisesti en ikinä ottaisi ihmisiä mun kotiin asumaan. Mutta ja nostan hattua niille, jotka sen pystyy tekemään. Mutta ihan kunnon pelisäännöt, kunnon palkkaus ja kunnon turvaverkko, niin totta kai yksi hyvä vaihtoehto, ja niitä vaihtoehtoja tarvitaan. Joo, ja tämä on tärkeä kommentti ja ajattelin tämän nostaa esille nimenomaan, koska nousi esille tässä, että tällä alueella on tosi vähän perhehoitoa. Suomessaan sitä yleensä on melko vähän, mutta että on kuntia ja on alueita, missä perhehoitoa toteutetaan. Vilpa Nielinen nyt kommentteera det här på något sätt eller ska vi ta? Jag skulle kunna ta en sån fråga som har egentligen att göra med det här också, att om man är familj, är det här att det vi behöver göra är att vi behöver se över våra skyddsnät. Jag hade en sån här diskussion med en närstående vårdare. Hon hade flyttat från en annan stad till Vasa. Hon är jättenöjd med servicen. No problem. Hon är närstående vårdare. Men då kom det här problemet att hon fick gallstensanfall mitt på natten. Och den där mannen kan inte lämna där hemma. Och då kom det här att vem tar hand om honom? Hon visste inte då ännu vart hon skulle göra, så hon kilautti kaverille och så hoppade jag i bilen. Det lönar. Men att just det här att vi har det, att då kom vi på den där tanken att hon kan ju falla på gatan då hon är i butiken. Ingen vet att den där kan inte kan vara där. Jag vet att Vasa idag har gjort någonting, för jag följer med det med sidoöga. Men att det finns många andra städer, att det här är också ett sånt att hur kan vi se till att om jag är närstående vårdare, att om det händer mig någonting, hur vet de att jag har den där? I Tammerfors sa de åt mig att jag menar att de skriver och alla ser. Men ambulansen har ingen, inte börjat de se vad de har skrivit i Effika. I det skedet inte. Jo, vi har mycket att jobba med. Vi har tid så att jag tänker ta här ett tema till. Och vi hade ju som det här projektansökan, så hade vi det här centraliserad klientstyrning i Österbotten. Meillä oli, ajattelin ottaa tämä keskitetty palveluohjaus Pohjanmaalle vielä yhdeksi keskusteluteemaksi. Mun kysymys on panelisteille, ja nyt Pirjo saa aloittaa, kun sä tässä reunassa olet. Niin miten sä ajattelet, mitkä asiakkaat hyötyvät palveluohjauksesta? No, uskoisin, että ihan kaikki, mutta nyt kun puhutaan erilaisista asiakkuuksista ja nimenomaan palveluohjausyksikkö, niin on niin kuin semmoinen knutpunkt just siinä, että saadaan tämän selville, niin kuin, että mikä just tämän Matin tai Pirjon tai Pentin tarve on, että onko minkälainen se palvelun tarve, hoitotarve, minkälainen arjessa pärjääminen on. Eli silloin jos me jo tiedetään, että minkälaisia asiakkuuksia meillä on, niin nimenomaan ne, jotka tänä päivänä käyttävät niin kuin paljon palveluja ja jotka tarvitsevat paljon tätä huolenpitoa. Eli heidän arjessa pärjäämisen on huonoa ja omat voimavarat on jo mennyt. Toimintakykyä ei ole paljon. Mutta totta kai sillä tavalla, jos nähdään niin kuin palveluohjaus niin kuin laajasti, eli siinä on myöskin tarkoituksena ohjata ja kertoa, minkälaisia palveluja on, ja ei vain se, että ne on kaikki kunnan tai sitten tämän sote-alueen palveluja, vaan tiedetään myöskin siitä, että minkälaisia kolmannen sektorin mahdollisuudet on, ja meillä on paljon vapaaehtoistyötä ja erilaisia yhdistyksiä, että meidän täytyy niin kuin nähdä laajemmin jatkossa. Hur ser du, Thomas, det här? Vilka klienter har nytta av servicehandledning? Jag förstår det på det här viset när du ställer frågan. Jag har inte där på det viset liksom tänkt igenom det här på det, riktigt grundligt. Men ett servicehandledning alltså handlar om att du ska presentera vilken hjälp du kan ge. Precis, ja. Precis, ja.
No, det är klart att en klient som blir en klient, jag tycker vi där väl är det första frågan att, liksom att om det ska vara jämställt i landskapet, vilket det ju ska vara här, så måste vi ha gemensamma kriterier för hela landskapet. Vi kan inte liksom behandla folk olika. Det gör att vi måste liksom tänka igenom vilka är kriterierna. Och är kriterierna de samma inom Vasa stads tättbebyggda område som det är liksom i de mera glesare områdena? Det är också en sån här fråga som kommer att komma. Liksom, att vad kan man liksom räkna med att landskapet ska kunna klara av inom en viss tidsram och så vidare? Och det där måste man ju lösa, för det är ju, allting är ju inte liksom så enkelt så där som det allra enklaste är innanför ring 3:an, och det är ju där det mest tänker nu tydligen. Så att det där jag är alltså tveksam här, som ni hör, det har jag sagt från början. Men det där, så att den här jämställda servicen, den handlar om de där kriterierna som kommer och sen information. Men jag tror nog att liksom någon typ av kartläggning måste man också börja med där. Och där har vi ju haft i Vasa nu lite sån här, redan när de fyller 75 har vi haft sådana intervjuer som vi har haft med åldringarna, så att de ska kunna få reda på vad de egentligen behöver. Och det är ju liksom helt utanför, så att säga, lagstiftningen. Utan det är bara för att lära känna dem och de ska få den här informationen. Så det där tror jag att det är något som vi borde göra i ett betydligt tidigare skede. Och också kanske kunna nå de här åldringarna på sådana platser där de rör sig, kan vi säga, med information, och sen kunna få den. För att det är sen dags när ambulansen kommer, det är liksom lite för sent, ja, för att sätta igång. Ja. Nu frågar jag Bertil lite svårare saker. Jag vinklar det här lite. Men det här, om du tänker från servicehandledningens perspektiv, så vilka klienter behöver förebyggande handledning, råd, servicehandledning? Jag vill ju nog påstå att alla klienter egentligen så borde få någon form av förebyggande hjälp, att man inte bara plötsligt hamnar inne i det, men det är ju många, många människor som drabbas av plötsliga förändringar i livet, och då är det svårt att ge förebyggande också, men det skulle vara viktigt. Men det ska jag ju säga att i de små strukturer som vi ännu lyckligtvis har i vårt lilla Österbotten, så är det inte så stort problem det här. Jag har nog på känna att Pirjo där i Jakobstad känner egentligen alla klienter ganska bra. Och om inte hon gör det, så ger det sig till känna. Vi är inte så blygsamma där, när det är nära till också. Att det är nog närmast ett storstadsproblem det här. Och hur man ska lösa det, så har inte jag något koncept på det heller inte. Men det är ju, man kan inte prata om klientstyrning heller om inte man har valmöjligheter för klienterna. Så där ser jag nog att servicesedlar och en privatiserad aktivitet som då bjuder större utbud, är ju bra på gång i folkhälsan, men det behövs fler aktörer på den här marknaden om klienterna ska få som de verkligen vill. Nu frågar jag Joakim lite annorlunda också det här, då Bertil lyfter fram det här med servicesedel. Att vad ser du, hurdan betydelse har servicesedel i det här klientstyrning eller servicehandledning? Vad har den för betydelse? Jag är ju av naturliga skäl en varm förespråkare av servicesedel, för att precis som Bertil sa, man får välja varifrån man får servicen. Och kanske också på det sättet lite mera få den här skräddarsydda, det som jag behöver just nu. Men om man tänker ännu på den här servicehandledningen, så tror jag att en flaskhals, åtminstone så som det är idag, är ju den här avsaknaden av en sammanhängande dokumentation. Alltså det att det kommer väldigt sporadiskt in. Vi har bättre koll på våra tvååringar och fyraåringar, för de springer på rådgivningen regelbundet. Att det här, jag tror inte att någon av oss tror på storken här. Det är storken som lämnar barnen på trappan och sen får vi ett barn hem. Men så fungerar lite äldreomsorgen idag. Att sen när det riktigt är kris, då är det akut och då måste man snabbt få tjänster. Man måste snabbt få ett dygnet runt boende. Då är det för sent. Att man borde ha liksom jobba mera förebyggande. Jag ser ju att man skulle verkligen, som jag sa den tidigare, man skulle vinna på det. Med målinriktad så här förebyggande verksamhet. Och jag tror att servicesedlarna kan vara just väl, komma väl till pass där. Att om man har problem med balansen, så kan man ju fast checka in på fitness 24/7 om man tycker att det
där man vill gå och träna upp sin balans. Att man får liksom mera möjligheter att välja den service som passar en själv. Och på det sättet få, liksom också få det här, så att säga, lite det här OK från den här servicehandledningscentralen. Nu gör jag gallup också här. Vem vill välja sin service med servicesedel om som skulle finnas? Kuka haluaa omaa tuota palveluun valintaan hyödyntää palveluseteliä, jos sellainen olisi? Melko moni. Näyttää paremmalta kuin perhehoito. Joo. Tähän sen fråga Riitta det här. Mä kysyn sulta, Riitta, tässä mikä se teema oli, että ketkä asiakkaat sun mielestä hyötyy tästä palveluohjauksesta, mutta lisään sinne vielä sen kysymyksen, että henkilöstön näkökulmasta, että minkälaisia työvälineitä se palveluohjaaja tarvii jatkossa, jotta hän selviää siitä palveluohjaajan tehtävästä? Tämä, että kaikki asiakkaat hyötyvät tästä palveluohjauksesta, niin siinä on niin se on ihan oikein, että periaatteessa just nämä ennaltaehkäisyt, nämä kotikäynnit ja tämmöiset ja sitten nämä seniorineuvolat on tosi tärkeä tässä vaiheessa. Ja siellä seniorineuvolassa niin hyvä väline, mikä olisi käytössä, niin on tämä RAI Oulu Screener. Että siellä kartoitetaan niin kuin tämän henkilökunnan toimintavarat ja sitten niin sieltä nähdään niin kuin se, että tarvitaanko tässä nyt niin laittaa lisää palveluja vai pärjääkö tämä ihminen vielä kotona ja näin, niin ne olisi tosi tärkeitä, että ne olisi ihan säännöllisiä nämä terveystarkastukset siellä neuvolan puolella. Pia, får jag kommentera? Joo, får. Jag ska skicka en sån där önskelista till julbocken. Jag önskar att vi skulle få en sån här servicehandledare som skulle finnas i alla våra större marketar och som skulle kunna hela stadens, hela landsbygdens system. Hon skulle veta vem som har hand om allting. Och det skulle inte vara åldersstrukturerat att vem får gå dit. För jag tror att ju yngre du frågar och du får råd. Det här lärde jag mig i Tammerfors i förrgår. Då en gammal man frågade. Att ju yngre jag frågar och ju yngre jag vet vad som finns för utbud och det där utbudet ska också finnas. Att jag ska kunna få service i god tid så blir inte den där tyngre vården, den skjuts bara längre bort. Sittarin, palveluohjaaja. Britt-Marie. Britt-Marie Herrgård, jag är nyinflyttad i Vasabo. Jag kommer från Jakobstad och har jobbat med äldreomsorgen och vid årsskiftet blir jag en pensionär. Och jag lite efterlyser detsamma som Aja sa här, att församlingen skickar mig ett välkomstbrev och jag önskar mig välkommen till Vasas svenska församling med sitt utbud av frivilliga verksamhet och allt möjligt. Samma utbud har jag väldigt svårt att hitta. Var ska jag hitta den där som passar mig? För jag är ännu en aktiv människor som kan ställa upp med väldigt mycket frivilligt arbete som jag har tänkt satsa på. Men det här som jag inte hittar någonstans ännu i denna Vasa stad. Okej, jag har ju inte aktivt sökt det. Men samma. Och tillsammans med Pirjo. Pirjo var det en av vi lite jobbade i äldrecentrum. Så där lekte vi med den tanken att en gång när vi diskuterade det här välbefrämjande hembesök, att redan när man går i pensionen så borde kommunen skicka ut ett brev och önska välkommen till pensionsåldern, men inte erbjuda tjänster utan fråga vad kan du ställa upp med dina resurser. Jo, Pirjo sen tuumas. Joo, no mulla oli tuohon palveluohjaukseen oikeastaan se semmoinen kommentti myöskin sitten, että kun palvelu on myönnetty, niin siihen täytyy tietenkin sitten tehdä hyvä seuranta ja arviointi, että sitä mitä
tapahtuu nykyään, ainakin joskus, niin on se, että se joku palvelu jää päälle. Että sitten kun se arjessa pärjääminen on parempaa ja tarve ei olekaan enää sitä ja sitä akuuttivaiheesta on päästy ohi, niin sitten tuleekin se, että nyt olisikin aika sitten vähentää niitä palveluja. Että tämä nyt tuli ehkä siihen kustannuksiin myöskin, että millä tavalla saadaan niin kuin alaspäin. Mutta tämä on todella tervetullutta ja voin sanoa nyt Britt-Marille, että ikäkeskuksessa löytyy vapaaehtoistyötä, että meillä tosi kanava. Joo, jag skulle säga där, jag reagerade på det du sa Britt-Marie där, att vi har från och till talat om att man borde få liksom sådana välkomstbrev och välkomstpaket till alla nyinflyttade i Vasa. Det är liksom, de borde utformas lite enligt ålder och behov och så här. Men det har ju inte liksom riktigt lyckats. Och sen måste jag ju säga, fast jag nu då sitter med i politiken och fullmäktige här i Vasa, att Vasastads hemsida är fullständigt botten vad det gäller att kunna hitta någonting i den. För att den följer ingen logik vad det gäller liksom att kunna gå fram så där som vissa hemsidor kan vara väl uppbyggda. Det blev en flopp nog. Och det där, man ska liksom veta lite vad man söker efter för att sätta in sökord och då kan man hitta det. Sen såg det mig ännu då du började tala om gym här, så det har ju varit en evig diskussion det också i Vasa, att varför vi ska ha speciella gym för åldringarna, för det har vi nämligen. Och det har varit väldigt populära och det har varit en väg också att kunna hitta åldringar som har haft speciella behov, men också förstås hålla dem i skick. Och då kommer vi också in på det här med, som du sa, åldringscentret, att det är också ett viktigt ställe där man går och umgås och man går och äter lunch och allt sånt här. Så det är också sådana ställen där man hittar folk som söker samvaro. Ja, Aja börjar på det här med önskan till julbocken, så nu ger jag åt alla panelens medlemmar en önskan till julbocken gällande det här tema vi har idag, att landskapet förändringsresa, maakunnan muutosmatkalle, yksi joulupukin toive. Mulla on iso toive ihan valtakunnallisesti sillä tavalla, että meitä palkittaisi siitä, että meillä on hyvinvoiva väestö ja aika lailla tervekki, että meitä ei rokoteta sen takia. Ja, det kan jag hålla helt med om, Matti, där, och det sa jag i början också, att vårt penningflöde borde styras enligt hur bra vi har varit att jobba på det här, eller hur bra vi jobbar. Men det där, ett önskemål är ju det att vi nu jobbar väldigt mycket för fullsjursjukhus som bäst, och vi har inte så mycket liksom lyft upp det här arbetet som du som förändringsagent gör och som många andra gör med de här arbetsgrupperna. Men där är det ju ett väldigt, väldigt viktigt arbete som sker. Där hoppas jag att julgubben kunde ge ork och kraft att jobba, fast man inte får något projekt för det, men att ändå att man jobbar på. Vad sa du? Han borde vara centerpartist julgubben. Ja! Och som en julklapp så kunde man ju exempelvis önska sig att närstående vårdarens arbetstid skulle minskas från 24 till 12 timmar. Man skulle få lämna någonting till julgubben här, en önskelapp. På den skulle det stå att vi skulle kunna ha seniorcenter som jobbar ännu bättre, ännu mera förebyggande, där vi kan jobba med det här fysiska, psykiska, sociala, emotionella, existentiella. Alltså där vi på riktigt stöder individen med det som individen behöver för att klara sig längre hemma, längre självständigt och ha kvar självbestämmande rätten så långt det bara är möjligt. No, henkilökunnan puolesta voisin lähettää joulupukille kirjeen, että henkilökunnan arvostamista ihan koko kunnassa tässä, että he tekevät todella hyvää työtä ja raskasta työtä meidän iäkkäiden ihmisten kanssa kunnissa. Har någon annan önskan till julbocken? Mä oon Riitta Kruuks Laihian kunnasta, ainut Laihian kunnan edustaja ilmeisesti tällä hetkellä.
Ja mun toive joulupukille on se, että ei unohdeta sitä suomenkielistä Laihian perälaitamilla asuvaa vanhusta. Tämä tuntuu niin ruotsinkieliseltä ja tavallaan pelottavalta pienestä suomenkielisestä tällä hetkellä. Et mä toivon, että pidetään huoli yksikielisestä suomenkielisestä Laihiasta myös. Se on aika pelottava ajatus tällä hetkellä. Toivon, että pelko pois. Ja mä toivon sitä yhteisöllisyyttä ja sitä, että poistetaan esteitä vapaaehtoistoiminnasta, mitä niitä nykyään on, että mahdollistetaan sitä ja niitä ihmisiä, jotka haluaa tehdä vapaaehtoistyötä yhteiseen hyvään. Någon flera? Sanotaan kiitos. Tack för den här diskussionen och jag säger för den här seniorarbetsgruppen och för min egen del så har vi fått bra veckost. Mä sanon tästä ikäihmisen työryhmän puolesta ja omasta puolesta me ollaan saatu hyvin paljon ajatuksia ja ideoita viedä tätä prosessia eteenpäin. Tack för panelen. Tack för era tankar. Kiitos. Tack. Kiitos kaikille. Ja turvallista kotimatkaa. Trygg hemresa.